Det finns gott om utrymme här fram. Bara kom fram med er för helvete! Härligt! En söndag. Guds vilodag. Perfekt tillfälle för oss jävlar att komma ut och leva rövare. Detta är vår första spelning. Vår nya trummis. Han kan faktiskt spela D-takt. Vill ni höra? Thank you.
Skål på er! Thank you.
Har ni vaknat än eller? Tre pass. Gött. Är ni vakna? Härligt. På vår första platta. Då skrev vi en låt. Om en manet. Det kan vara det dummaste vi har gjort. Fram tills vi skrev en till. Och den heter... Let's go.
Skål för fan! Thank you.
Tack som fan! Vill ni veta någonting? Väldigt lustigt. Senast Gravestone spelade i Malmö var för 5 år sedan. På denna scenen, en söndagkväll i juli, tillsammans med Gruesome. Om ni inte tror mig, kolla upp det, det är sant. Jävligt lustigt. Och precis som förra gången, tack som fan Malmö! Vi har en låt kvar för er. Där ni kan bevisa att denna publiken är bättre än Malmö-publiken för 5 år sedan. Har ni det i er? En, två, tre av er. Alla jävlar där ute! Kom igen så fan! En jävlar till. Visa vad fan ni går för! The other! Yeah.